Är det därför du tecknar sträckmänniska? Handlingar utan ålder. Tävla bunden till korga. Lys från ekvator i korga. När var du där? Fölhorn, sommardräkt, vinterhamn. Vängebanda i vinterhamn. Det är inte fullständig kvita. Den mörka fläcken från sommaren läkar framåt. Fortsatt i bakgrunden och kroppen är i ro i huset. Dyr känner till att söka ly under träet. Det kan inte falla. Det begynte torna är blev upplöpta för det jag kunde höra. Jag kanske går ut i den när det inte var så våldsamt ännu. Eller våldsamt längre. Reflexen på höger sida. Vind. Jag härmar varselyder. Ett mjukt piv.